Hej allihopa och välkommen ska ni vara till kanalen Mustastic, där vi fortsätter spela Pokémon Sun. Pokémon Sun, ja. Med Mustastic, Danne och Pattan. Ja, det är du som är Danne. Det är jag som är Pattan. Ja, det är jag. Men vad var det vi skulle göra idag? Vi var... Vart hamnade vi någonstans? Vi... Det var så länge som vi spelade in, jag kommer inte ihåg. Ett bit fick vi. Vi är uppe på bergen och ska snacka med någon galen professor som... Är vi i ett laboratorium? Eller? Ja. Typ. Och det verkar som de är nyflyttade. Det är även för som var hemma hos mig. Det är bara lådor överallt. Kan jag ta den? Pokémon kör. Beep boop. Beep boop. Nej men vi ska snacka med Cookies kompis. Ja, men han vi hade fightats med. Fightades vi med? Vi fightades med en... Åh, den här killen. Det här är min bro. Hans. Du, kolla, han har Pikachu halsduk. Vad roligt. Åh, nice. Vad roligt. Sokoless. You're getting close to your goal. Tänk bara, när kommer man till en trial, eller hur, va? Va? Gillar du festivalplasa? Ja. Ja, ja, men det är klart vi gör det. Ja, fest. Självklart. I sådana fall, eller ja, vi kan köra. Va? Här? Kolla vad sur han är. Ja, nu kör vi. Pokéball, kör. Såg du hans ögonbryn? Ja. Han är helt galen. Ja, verkligen. Men gissa, vad är det för kille? Du frammanar Totem Pokémon och visar hur stark det är mot det. Och så det är så man löser trials. Eller, vad ska man köra? Vad snackar han om? Ja, han babblar, jag vet inte. Vi vill faktiskt. Pokémon. Jag gillar Totem Pokémon. Här i observatoriet ser man saker. Man observerar saker uppe i himlen. Och då kan man se saker. Man kan se har en massa tuter där. Åh, tut, säger jag då. Och så går det jättebra. Och sen så Big Mau, som en kompis till mig, sa att då kan man använda den här på bra sätt. Och så är det bara att teleportera sig. Bing, Totemon, 2.0. Nu kör vi. Han... Jag tror ju bara det är hans fantasi på riktigt, alltså. Ja, jag tror... Jag tror han leker. Jag tror han leker, ja. Oj. Han känns inte riktigt... Vad gjorde jag? Överlastade jag systemet eller? Nej, varför stängdes dörren? Okej, vi kan fixa säkerhetssystemet för att den ska öppnas. Vänta, audio quiz. Okej, det är lugnt. Ingen press. Totem Pokémon kommer. Men nu kör vi. Tror du att det har börjat? Oj, det är mot han. Det är en trial alltså. Wow. För att öppna dörren han... så använd... Oh, det är en quiz. Vänta, audio, vad hör vi? Vänta. Ja, men det är heal. Det där är heal när vi är i ett Pokécenter. Ja, det är lätt. Det är lätt. Åh, bra! Öppna dörren! Ja. Åh, nu öppnar dörren så kommer en Pokémon rakt igenom. Jag räknar med det, Mange. Jaha, så ska vi fightas då. Wow, det är alltså, det här är trialern. Det trodde jag inte. Nej, det alltså han är en grubbin. Det är en gosse som bara gör en utmaning. Jag hoppas att han bara trollar oss, typ. Nej, det tror jag inte. Det är jättebra att just ha Danne också, för att sten är ju sjukt bra mot electric. Ja, men det krossar. Jag har nästan glömt bort att det var electric gym vi ska komma till, så nu han kommer bara splasha alltihopa. Ja, men vad trevligt. Mm. Ja, men det är så vi jobbar här på kanalen Mustastic. Vi splashar alltihopa. Som en skit. Splash attack! Vi ska kunna göra det, Magnus. Åh, precis som jag sa, dörren har stängts igen. Åh nej, det är okej. Tänk om Totem Pokémon kommer. Är det något nytt ljud du ska höra nu? Detected presence of approaching Totem Pokémon. Åh nej, vänta, är det utomhus? Men alltså... Alltså jag fattar inte. Nej, nu hänger inte alls med. Alltså, vi börjar med en trial och sen så... För att öppna dörren så jag svarar på en till audio quiz. Hör du ljudet? Och sen så... Ska jag se vad det är för ljud då? Wow, vad var det för ljud? Vad är det? Det kan ha varit roten. Ja, jag tror roten. Vi kör det. Åh, bra, nu öppnar vi dörren. Yes. Kolla, vi på Mustastic, vi känner igen dem. Ja, vi känner igen ljud, vi har bra minne. Ja, det kommer en till Pokémon, nu är det upp till dig, Maja. Ja. Jag gillar att han gav sig gnällig barn. Såhär. Ja. Upp till dig. Åh, där är den ju, Charlybug. Wow. Det är bussen. Det är bussen. Det ser ut som något på Minecraft, tycker jag. Ja, men det är en buss. Ja. Ser inte liksom han alltså på att han har faktiskt det ser ut som att han däck på sidan. Jag tänker att han ska cool. Få en Continental Crush av mig. Ja, det ska han. Det ser ut som små däck. Vad roligt. Varför har vi inte hyrat våra Pokémon in i sin? Ja, men för att vi är OP. Ja. Vi kommer ju fixa det här. Vi kommer ju one-hitta varandra. Ja, det är inga problem. Det är lugnt. Till och med Totem Pokémon kommer jag bara.
Ta och chilla lite, Danneman. Chilla, Dannemannen. Det går bra det här. Jag var väldigt oberedd på det här. Så jag verkligen bara, va? Jag visste att det skulle vara, att det var nära en trial, men att det var så här nära. Nej, men det var ju som ingen förvarning. Det var ju som bara pang på rödbetan. Rakt på. Så gör det. Kolla. Det är ingenting. Ja, det är inte en chans. Åh, Liam gick upp i level 32, som en chef. Vad var Liam för Pokémon? Han, det är på vårt Pokémon. Ja, gräs-Pokémon är det. Vårt Pupp-Pupp-Skull. Jag visste du kan göra det, Magnus. Men vi behöver ju lite stenar för att evolva honom. Vad var det, en Kings Rock, va? Nej, var det Kings Rock? Nej, det var Sandstone. Sandstone var det, just det. Kings Rock är något som jag har senare, liksom. Ja, men en Sandstone behöver vi. Ja, men Kings Rock, det var ju Slowpoke. Vi snackade om att de började med Kings Rock. Ja, nej, Whirlpool. Nej, vad heter den? Poliwag. Poliwag heter den, ja. Eller Poliwrath. Oj, vad var det för ljud? Oj. Lyssna igen. Okej. Wow. Vad var det där för ljud? Jag kan tänka mig att det är någon av hans Pokémon. Ja, alltså en Pyukumuku kan det inte vara. Det måste vara en Charterbug eller en Grubbin. Men säg att eftersom att vi nyss fightades mot en Charterbug så borde det vara en Charterbug. Ja, vi prövar det. Wow! Yeah! Kolla! Yeah. Dörren öppnas igen! Shark! Jag visste att jag inte började med det. Lite logik här i spelet. Ja, ja, eller hur? Det är bara logik. Jag tänkte först, men shit, kanske den där som jag inte har mött än, tänkte jag skulle vara. Vi möter samma igen, hallå. Ja, men kan det vara för att lyssna på den igen? Det stod någonting om 50%. Vi tappade defense-systemet här. Gick ner med 50% eller vad det var. Men, jaha, för att jag lyssnar på igen? Ja, jag vet inte. Kan det vara så mesigt? Ja, jag hoppas inte. Jag behöver inte göra superattack. Nej. Jag går fort om jag bara gör. Jag tänkte, vad är det där går? Bara, ja, det är klart. Murska 37. Alltså, han börjar bli stark nu. Wow, Hannes HA är också som en chef. Ja. Chef, alltså. Ja, det är bra. Ja, jag visste hur du gör, Mange. Åh, dörren bara stängs igen. Åh, nej. Åh, dumma dörr. Åh, okej. Okay. Vi försöker något helt. Vi ska se. Vad är det som... Vi ska känna av någonting. Nej, någon ska komma. Åh, Totem Pokémon kommer! Ja, äntligen. Ja, nu. Det brukar vara 3 stycken först. Är det en stor som där? Är det en stor buss? Ja, det hade varit magiskt. Det ska vara så kul. Det lär ju vara det. Det lär ju vara samma fast ni stod liksom. Nu är det sista frågan. För dörren, lyssna på den här ljudet. Vad är det för ljud? Det där är Totem Pokémon. Ja, det måste vara Totem Pokémon. Inte Trainer. Varför har du inte den för? Ja. Vad är det för ljud? Det har jag aldrig hört förut. Vad är det här ljudet som du har hört 400 gånger hittills? Ja. Åh nej, nu kommer våran Totem Pokémon. Vem är det? Jag önskar att Charterbug hade en annan typ av utveckling. Wow! Vickavolt. Wow! En bug, electric bug alltså. Ja, men jag tror att Charterbug blir Vickavolt. Okej. Okay. Fast jag skulle egentligen vilja att Charterbug blev typ en monstertruck eller någonting. Ja, ah, det var fett. All right, okej. Okay. Nu ska vi göra så här. Zed Power, all right. Och så gör vi Confident Offer. Confident. Go to date a friend to me and again. Hey do. Hey do. The cartoons. Dickadoo. Ja, men Continental Crush, vilken fantastisk attack. Ja, och sen är det Insect och Electric, så han får ju dubbel. Han borde åka dit på den här. Ja, kolla. Yeah, Danne kommer in och bara köttar alla Totem Pokémon. Alla andra har hittills, 100%. Ja. KO, one hit. Bam. Coolt. Och attack plus 4. Bam. Det är bra. Ja. Han är chef. Jag tror det var svårast vi mötte var typ Wishiwashi. För att vi tror vi var en låg level. Först Wishiwashi är ju bästa Pokémon. Det är ju faktiskt det bästa Pokémon. Måste vara det. Det är det visst det. Okej. Yep. Force choke. Jesus Christ. Du får inte använda dina Jedi mind tricks för mig. Alltså, det är inte okej. Alltså Patrick, han har tränat i många år på den där. Nej. I'm not your father. Åh, jag visste det. Men ändå är jag förvånad. Sophie. Big move. Bra jobbat, kapten. Han. Du hjälpte Manga genom sin triage. Alltså, han var kaptenen alltså. All right. Åh, Pokémon 2.0 med elektricitet. Åh, Jesus Christ. Vi har ju inget med elektrisk, men vi får ju elektrik Z nu.
Det hade varit nice att ha en som har den faktiskt. Ja. Så vi kan göra den sed move liksom. Men, jag har sagt det länge, jag vill ha en elektrisk team. Det är ju... Nu när vi är färdiga här och gjort våran trial, då lär vi komma ut i det fria så vi kan faktiskt kanske hitta en Pokémon. Och förslagsvis borde det finnas elektriska Pokémon här runt omkring. Ja, det är ju på berg så det brukar vara rock, men det kan ju vara så det blandat. Jag tänkte liksom. Eftersom att det här var ett en elektrisk trial. Ja, så kan det mycket väl vara. Ja, det där, vilken cool dance move han har alltså. Ja, hans sista post där var lite... Att jag förlorade. Jag blev så nervös. Shit på en fritt alltså. Det var bra att du klarade av trivalen. Så kan det. Alltså du är som bra kapten. Men jag blev nervös hela tiden. Men gud, kan vi bara lämna dem här? Ja, men vi går igen. Nu är min kusin. Jag visste att det var nu. Det är Kuhuna som kommer att börja sig kapten. Men just nu var det jag som valde det. Jag blev kapten och bara ren stump. Du gör det så bra ifrån dig, Magnus. Helt galet. Ja, det får du vara med också. Stilium! What? Vilket två kan sätta. Wow. Wow. Men Stilium, det är... Vänta. Stilium. Nej, det är bara... Kuken glömde den här. Alltså, kan de släppa den här nu? Det var uppenbart att han var maskerad och rådade och sådär. Men ändå, du kan aldrig släppa det. Vad roligt. Alltså, professor Kukul. Ja, han sa, ska vi hem en timme med Garden? Kan du ta det till honom eller? Okej. Okay. Alltså, jag kan bara tänka mig liksom, vad han kommer säga. Varför gör du den här till mig? Men jag kan ta den och lämna den till brottarmästaren. Ja. Vad var han inte förresten, den brottaren? Han heter Mask Royale. Mask Royale, precis. Ja. Maskerade Royale. Ja, Royale. Lite mer fancy än alla andra. Ja, men han är ju Royal. Ja. Kunglighet. Maskerad kungligheten. Maskerade rosa. Maskerade rosa. Ja, den bästa maskerade rosa. Sailor Moon, min vän. Ödet då går det att se vad som väntar dig. Jaha, i stjärnorna till och med. Ja. Vad fantastiskt. Jag kan den där. Ja. Växte jag upp den tecknen. Det var bra. Bra anime. Nej, Sailor Moon var inte riktigt min grej. Alltså, det är det roligaste som finns. Jag skämtar inte. Ja. Dubbningen är så oseriös. Ja. Så att jag håller på att skratta ihjäl mig när jag ser det. Ännu mer oseriös än våran. Ja. Alltså ja, alltså du vet, jag kan säga, jag lovar dig, tittar du på det, du kommer att skratta ihjäl dig. Det är så roligt, det är helt sjukt. Jag kanske måste ta och kolla något avsnitt. Nu på kartan ser du nu, alltså vi ska ju till ett annat ställe. Alltså, för vi ska ju dit ner till honom, sen ska vi ner, vilket ju är en väg fel. Ja. Men jag tänker att det ska vara kul att bo ner här och utforska lite grann på vägen. Ja. För man vet ju aldrig, vi kan ju flyga hit upp nu. Wow! Han står här så jag bänder mig framåt. jag tittar efter antenner. Ja, sådär ja. Som en chef. Ja. Nej, men jag gillar det. Nej, men alltså på riktigt, titta på stället. Alltså det finns ju dubbat typ online, finns ju en del. Men jag har försökt leta efter dubbade avsnitt. Alltså köpare, ladda ner det, var som helst. Jag vill hitta det där. Det är det roligaste som finns här. 10 som finns att hitta överallt. Men Jesus Christ, jag skrattar så jag gråter ibland. Det är måste så, kolla på det. Det är så sjukt. Ja, men Rock Tomb då, min vän. Ja, vi kör en vanlig attack. Boloink. Kanske två träffar. Nej, två träffar. Det är lugnt. Det är lugnt. Store power. Ja, men gör det. Eller, Ja, men det gjorde ingen skada alls. Danne, han kan ta en smäll eller två. Jag tror det eller ej. Avoid the attack. Nej, inte minimize. Ibland jättesvår att hitta. Nej, men han är bara minimisa en gång. Ja, en gång. Har vi inte någon som alltid hittar då? Nej, inte med den här gubben. Men det går bra sådär. Vi ska ha... Vem är det som Swift? Visst är det Hannes? Det tror jag han får vara. Det är våran... Get Swifty. Ja. Jag tror att det är våran IB-utveckling som har den liksom. Ja. Jessica. What? What? Ja. What? Jag gillar. Fick lite pengar där också. Ja, kan vi hitta Pokémon här i? Ja. Kom Pokémon, kör! Nej, okay. Tänk om det hade varit så att det fanns en superlegendarisk Pokémon i den där lilla. Ja. Maximum Pokébönor du kan hitta varje dag där. Vi ser att det får. Ja. Men det är lite gult gräs. Ja, men jag vill ha en elektrisk ny. Ja. Det är så coolt med en elektrisk stil faktiskt. Pharaoh! Den har vi inte. Nej, den har vi inte. Men det är... Det är ju Pidgeys. Nej, Sparrow. Sparrows, jag tänker mina. Hallå. Jag skulle bara kolla om du var med. Ja, okay, tur jag var med. Det kunde vara pinsamt. Ja. Ska vi fånga den här, tror du? Ja, jag tänkte det. Mirror move. Ah. Det är ingenting. Ah, håll vi.
kanske biter en gång till. Det är lugnt, jag kommer inte döda det. Nej, man kommer få väldigt lite HP. Ja, men det är inga problem. Det var väldigt lite HP. Så, som en chef, mina vänner. Ja. Som man jobbar. Kasta pokéboll, kör. Ja, vi kör en vanlig pokéboll. Ja, det behöver man. Han är inte värd mer. Inte värd mer. Stackars Fero. Nej, men det var ju nice att få en liten fånga en Fero. Ja, det känns som att längst vi fångar en ny Pokémon. Men herregud, det är en ny Pokémon. Här, ja. Här sitter jag i mina egna tankar. Det är, ja. Det är en ny Pokémon, en ny Pokémon, ett nytt namn. Ja. Jesus Christ. Det är ju det är därför vi är här. Det är därför vi är här, det är bara därför. För att döpa Pokémon. Ja. Det är det enda anledningen att vi spelar spelet. Och vinna mot Vim. Nej. Nej. Döpa Pokémon ska vi göra. Nej. Och ja. Då har vi ett namn på listan här som är Goelboy. Goelboy blir en Fero. Nej. Inte det. Men det är bra. Det var länge sedan jag skrev en kommentar. Jag tror att jag kommenterade om det. Jag bara, skriv då. Det har kommit mitt namn. Så jag bara, jo men listan är stor. Tror du eller ej? Ja. Så det här, Goel. Goel. Det har varit i stora bokstäver, det går inte. Ja, men är du seriös? Ja. Jaha. Men rätt ska vara rätt. Vi har ju gjort samma lika på alla andra. Är det ett ord då? Eller? Nej, jag ser mellanslag. Ja. Stort B. Boy! Boy! Det är Goel Boy! Boy! Så vi har ju teamet också. Just, vem är det som vi har? Vi har ju som de vi byter ut hela tiden nu. Vilka är det? Det är Miniquark. Nej, den är ju stil, tror jag. Stil. Ja, vi byter ut den. Miniquark! Hello! Det är bra. Goelboy, välkommen till klubben, till det säger. Men välkommen till livet. Välkommen till. Det är också en grej att i det här spelet, det är faktiskt, vi ser hitta en till också. Ja, en till. I det här spelet är faktiskt ett av de första spelen där du inte måste ha Pokémon på grund av deras HM-attacker. Alltså du vet, du får ju de här, du kan ju flyga med ett rideable character som vi har fått liksom. Wow! Wild Minor. Men du, nice, det var coolt. Den minor. Där känner inte jag igen. Vad är det för någonting? Jag har ingen aning. En liten taggboll. Det ser ut som en sån där mina. All right, jag vill pröva bita på det. Det kommer inte göra ont. Flinch kan inte roligt, just det. Det är bra med bite ibland. Men, ja, vi kan våga spå en till bite. Komma, no! Det gick bra. Ancient Power. Men den har ju ögon, det såg jag knappt på den för. Det är som två svarta hål där. Han blundar kanske. Nu ser du två svarta hål. What? Wow! What? Han är galen. Kolla vilka roliga ägare han har. Oh my god, vad är det här för Pokémon? Han ska vi ha. Den ska vi ha, vilken rolig. Han var jättelustig. Men om vi fångar den här nu. Ja. Yeah! Då fick inte Goelboy vara med i tid. Vi kan byta ut Hannes hål och det finns länge, tror jag. Ja. Jag vill pröva. Vi har inte använt den på länge, tror jag. Nej, vi har inte gjort det, va? Vi har inte gjort det, men jag tror att det är kul att byta ut lite fler, tror jag. Ja. Så vi byter ut. Vi har kolla, han hade tokiga ögon och en liten söt mun. Ja, men vad hade den som sorts sköld först? Det hade ingen utveckling heller, va? Nej. Vad tråkigt. Det var lite tråkigt faktiskt. Kanske inte ha en teamet. Nej, vi ska skita den kanske. Vi gör det. Ja. It is the dust of the atoms me, composing the deep. Måste döpa den någonting? Ja, men ska vi döpa den till någonting och så... Nej, men vi döper den till någonting. Men de måste ändå sätta in i teamet. Ja, men då ja, men gör vi så då. Då blir det Elias Games. Elias med Z och Games med Z. Jesus Christ. Elias Z. Ett ord. Ja, Games Z. Elias Games. Zeta. All right. Vi vill ha det i vårat party. Och vi vill byta ut den mot... Ska vi vara lite... Nej, fast jag gillar ändå att ha Liam i teamet för att det är vår enda gräs. Ja, men han har ju faktiskt... Han har visat sig vara ganska... Ganska stark. Ja, så just nu har vi två byter ut egentligen, så... Så, nu tog vi bort den så han inte har Liam och så. Yeah! Nice! Men vad är det där för Pokémon egentligen? Vad är det för element? Det kanske jag skulle ha läst. Summary, vi ska kolla snabbt. Vad är det? Den är Flying Rock. Aha. Wow, all right. Och sen så hade vi, vad tar vi Fero if I flying normal? Flying normal. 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 Gurmsburms. Gurmsburms. Volt switch. Den är ganska, den är en snabb elektrisk attack. Ja. De flesta elektriska attacker brukar i och för sig vara så snabba, men vi får se. Vi kanske vill se om vi hittar några fler ställen att gå till nu också. Ja. Vi fortsätter längs den här vägen. Ja, men det tycker jag att det är. För jag känner på mig att vi kan hitta lite coola grejer här. Och sen så sagt, vi kan ju, det är ju enkelt att flyga iväg nu det vi ska sen. Ja, vi kan flyga varifrån, vart som helst ifrån. Det är alla ställen som vi har varit. Nu släppte den här! Alla ställen som vi har varit med Pokécenter. Ja. Det är Pokécenter, jag tror vi flyger på standarden liksom.
Hej! Det var han som var med på bilden där på berget ju. Hej, Kjell Thomas. Thomas, har du kommit hit men nu? Men var det samma Thomas? Nej, det här är någon annan. Visst säger att det var det. Ja. Boulder. Vi ska ju vart pattan tror jag. Ja, men vi kan prova. Nej, alltså du vet. Det tar lång tid. Ja. Jaha, det är alltså. Då byter vi. Att attackera stengubbar med sten eller normal eller dark. Det är som att du byter på sten. Kan man med tiden? Ja. Med tiden så. Tiden löser, ja, löser alla problem. Det är sant. Det här är bättre. Det här är bättre. Tidens tand kan gnaga på stenet tills det inte är något mer. Jesus. Jag har två gånger. Ja. Det var ett gammalt citat. Hashtag visumstol. Hist. Hashtag visumstol med Patrik. Ah, så har den sturdy. Ah. Ja, det betyder... Oh, burnt synd, grabben! Då kommer den... Just det är så att sturdy betyder att oavsett hur kraftig slag den är så hade den inte kunnat one-hittas ändå. Nej, den går inte att one-hitta. Jag lär mig vissa saker ibland. Däremot så blev den burnt, så den åkte fortfarande ner. Ja. Däremot fick den göra sin attack. Ja, precis. Den fick ändå göra sin attack i alla fall. Precis. Yeah! Men det var nice. Han hade inte varit lika mäktig som pattan, så hade... Katten pattan är riktigt mäktig. Kanske den mäktigaste fisken i hela världen! Ja, eller jag tror att det är det. Geodude! Åh, vad kul det ser ut! Det är Alolan Geodude! Åh, vad rolig den ser ut! Han har ju massa knas i huvudet. Och världens största ögonbryn. Ja, han är lite funderad. Han är så arg. Riktigt passa. Han är sturdy, kom igen. Ja, men är inte Geodude alltid sturdy någonstans? Nej, de har alltså alla Pokémon har ju som... De har en standard på typ om det är en till tre olika attacker. Men jag tror att de flesta rock brukar ha det här i sig, men det är inte alla som har det. För det är som så här att pattan har förmodligen så här... Åh, när han har lågt HP så gör han mer skada. Alltså det är en sån här standard. Nej, när han har lågt HP då tappar han skooling. Din är skooling. Ja, min, ja, precis. Det är det som är grejen. Pappan säger skooling. Precis, men jag typ en... Men när vi möter till exempel Growlit så har de typ alltid intimidate. Ja, just det. Till exempel. Så att alla blir rädda när man möter. Alltså som en sån grej. Alla Pokémon har ju en sån. Ja, en Pokéball. Yeah! Den ska vi ha. Pokéball, kör! Tackar. Heavy ball. Oh, så om någon är en heavy Pokémon, då har en större chans att fånga med den. Som en Snorlax. Mm, precis. Vet du med en Snorlax, då tror jag att den är väldigt stor, hög chans. Då. Det är större chans en vanlig ball att fånga. Ah, Skarmory. Skarmory! Skarmory! Det har vi redan. Ja. Vi vill inte ha en pil. Nej, ska vi pisa eller? Nej, vi slåss mot den. Ja. Det är trevligt. Nu är deras levlar börjar komma kapp oss lite grann, så det är bra att få lite mer. Wow, den tål lite grann. Han använder Swifty. Swifty. I call for help, kom igen. Fegis. Tack, det var ju taskigt tycker jag. Taskvärt. Ingen hjälp för du. Nej du, jag hade inga kompisar. Taskigt. Det är inte ond om man inte erkänner det. Nej. Au! Så de här upp till fem. No! Vad är det, tre? Fyra till. Fyra hits. Ja, det är lugnt. Nu får han smaka på... Fyra hits på Charlton. Nej, jag har inte faint attack. Lägg av! Varför är han så snabba? Sluta vara så snabb. Jag tycker fortfarande att det är jättetråkigt att Skarmory inte har en utveckling. Ja, för den skulle kunna vara sjukt cool. Den skulle kunna bli värd, typ en, tänk dig en ungefär som en fenixfågel fast metall. Oh. Det var det riktigt. Ja, har ni Nintendo? Där nu. Rockslide. Please make it. Ja, det vill jag ha. I beg of you. We beg of you. You have to make the Skarmory the metallic phoenix bird. Eller någonting. Nu kommer de definitivt inte göra det. This is Swedish people are making good a point. Good a point. This is our Japanese accent. Okej. Tack för att du den här episoden i alla fall. Vi kommer bli nedtagna av Nintendo på grund av det. Ja. Men om ni ger den här episoden uppskattas jättemycket fan ni lämnar en like om ni redan gör det, prenumererar. Och sen så ses vi i nästa episod och det kommer bli jättebra. Och fortsätt skriva namn i kommentarsfältet och vad vi ska döpa Pokémon till. Ja, bygga listan. Det är så gång. Hej då! Hej då!